Tja! Jocke heter jag. Jag hittade en ukulele förra veckan som jag hade tänkt lära mig spela på. Och den första låten som jag typ har lärt mig tänkte jag spela för er. Den heter Inte som ni tror och är skriven av Johan Pirbauer. Den går så här. Vi sitter still i båten i Sveriges långa land. Och letar på våra rorsmän med oror i var hand. Och möter vi lite vågor så svarar de stämt. Ni måste lita på oss som ror. Och varför har ni själva så mycket högre lön än vår? Är det därför vi ska skatta på de pengar som vi får? Så vi kan gå på porrklubb och vara med på konferens. Där mest är vi bättre och jag och dans. Men nej, det är inte som du tror. Nej, det är inte som du tror. Nej, det är inte som du tror. Ni måste lita på oss som ro. Och SJ ska vara länsen, det har riksdagen bestämt. Deras lågprisresor, ja, de blir mest bestämt. När det flyger på någon hundring mellan Luleå och Örebro, är det någon som har jobbat här månntro. Och Telias fina aktier, ja, den blir ju stor succé. Pensionspengarna vi ägde får vi nog aldrig se. Nu har räntan på mitt konto som löser 2,23. För att i Stockholms börsen ska vi hänga med. Men nej, det är inte som ni tror. Nej, det är inte som ni tror. Nej, det är inte som ni tror. Ni måste lita på oss som ror. Vår båten glider fram en annan riktning än ni sa. Vi gav er våra åror, för ni skulle ro så bra. Men av allt ni fick förvalta finns ej många saker kvar. Jag tror jag vet vad ni har för kommentar. Och varför kan ingen vara ärlig i Aktuellt panel? Och det var vi som hade rätt och det var vi som hade fel. Men trots att de står mot väggen och i intervjuerna skor, så ser han inte som ni tror. För nej, det är inte som ni tror. Nej, det är inte som ni tror. Nej, det är inte som ni tror. Ni måste lita på oss som ror. Och nej, det är inte som ni tror. Nej, det är inte som ni tror. Nej, det är inte som ni tror. Ni måste lita på oss som ror.